Hur motiverar man arbetare till att arbeta hårdare? I sikt nummer 4 beskriver journalisten Anna Hellers hur dagens företagskultur, full av pingisbord, gratis frukostar och glättiga slogans, allt oftare misslyckas med att motivera de anställda. Och hur hon och hennes jämnåriga i generation Z ser igenom allt fluff. Det här är Siktpodd. Välkommen till Siktpodd. Tack så jättemycket. Anna, jag tänkte ta mig friheten att läsa lite ur din text i sikt nummer 4. Låter det så här. Jag var 19 år och jobbade på ett större kontor i centrala Stockholm. Varje morgon när jag blippade in mig i slussarna vid receptionen stod jag öga mot öga med budskapet, inramat med skära blommor och gröna plastblad. Hello, gorgeous. De rosa bokstäverna blinkade menande mot strättklackarna som försvann upp för trapporna. I mitten av vårt våningsplan stod en kaffemaskin och ett pingisbord. Där hölls även alla weekly updates och workshops. Flera gånger i veckan fick vi gratis frukost eller bjöds på tårta när någon fyllde år. Efter arbetstid uppmuntrades vi till att spela beer pong med varandra för teamkänslans skull. Kylen var alltid full med alkohol som ingen orkat dricka upp. Trots den flotta exteriören var det glest med folk i det öppna kontorslandskapet. Jag kan inte komma på någon arbetsplats som såg ut så när jag var 19. Hur såg de ut då? Alltså, det var inte mycket beer pong, inte mycket alkohol i det. Och det var inte så glättigt. Hur påverkade det dig? Du var 19 år, började jobba där och fick det här intrycket. Ja, men jag kände nog ganska snabbt att det fanns ju en press att man skulle vara på ett visst sätt. Alltså arbetsplatsen signalerade ju vem jag skulle vara som jobbade där, tror jag att jag upplevde lite grann. Dels att jag skulle passa in i den här Hello Gorgeous liksom, estetiken på något sätt. Men också att jag var inte bara där för att utföra ett jobb, utan jag skulle ju vara en teamspelare, teamplayer. Så det påverkade, jag tror att det byggdes upp en osäkerhet i mig långsamt. Alltså någonting kändes inte bra. Jag var ju glad för möjligheten att få jobba där, men det kändes lite, det var väl också andra faktorer som att liksom, alla arbetsuppgifter kanske inte var jättetydliga, feedbacken, alltså det var fler saker som inte... Exakt. Det som gjorde det osäker. Ja, men just den känslan bidrog ju också till att, ja men jag vet inte, att jag kände mig lite alienerad kanske. Att det var lite svårt att veta vad är syftet med att jag är här någonstans. Om det är begripligt. Ja. Var det just att det var meningen att man skulle ha mysigt? Mm. Var det som du kände var en del av pressen? Jo, men absolut. Man förväntades... Ja, absolut. Det fanns förväntningar på dig här. Ja, på det och sättet. Det var ju svårt att... Men jag vet inte, när det kommer in till den personliga sfären på det sättet att liksom det är jag som privatperson som måste vara delaktig här på något sätt. Krävs det ju på något plan. Eller liksom något typ av skådespel annars. Att jag måste interagera med mina kollegor och det är en så stor del av den här arbetsplatskulturen som man också trycker på. Det passade inte mig, kan jag säga. Men det blev inte trevligt eller mysigt. Det blev tvärtom för mig. Jag trivdes inte så bra. Var det någon som uttalade om kraven? Alltså, var det omgivningen och atmosfären? Eller var det någon som sa att det är klart att du måste vara med? Alltså det var väl ingen som liksom tvingade en rent, du kommer inte på en höra det. Men det är klart att det var ju väldigt förväntat, alltså märkte man, och det lades ju pengar för att vi skulle göra saker, men det är ju också en Stockholmsmiljö såklart som jag skildrar, alltså det är en ganska specifik arbetsplats, nu berättar jag inte vilken det är, men det är klart att det var, stämningen överallt var väldigt mycket, upplevde jag att de här äldre kvinnorna levde ju ett visst typ av liv, och det var också viktigt
på ett annat plan, att det skulle synas på arbetsplatsen. Alltså jag kommer ihåg, vad var det? Den veckan i januari när folk har som skralast ekonomi, då hade alla med sig kött i matlådorna på jobbet. Och det var liksom, man märkte att så här, det finns en dimension här där man ska leva ett visst liv utåt, och arbetsplatsen blev som en slags, tror jag skrev, en slags kuliss för det levernet på något sätt. Och där passade kanske inte jag in, eller det var svårt, jag var ju 19 också, det var inte som att jag hade de resurserna heller, men det var... Och du kände att här passar jag inte in. Nej, men det var också... Det känns konstigt, ja. Ja, och den världen också. Jag var ju där för att utföra ett arbete, men liksom, det var inte som att mitt största mål i livet var att vara de här kvinnorna. Till exempel, jag ville ju jobba, men det var ju något fel på mig när det inte var min dröm, kanske. Vad hände sen? Det var företaget, du skriver, företaget fick problem och sådär. Vad hände? Ja, men det var ju, dels så var det ju, många blev uppsagda från det här företaget, och det var såklart, folk var ju ledsna över det, men det var ju lite så, the show must go on. Alltså även om det kanske inte var varje vecka av det då, det var varannan istället, men det var fortfarande samma liksom stämning. Det var som någon slags stor AV, de hade hyrt in en DJ, det var massa gratis alkohol, och det var ju också en typ av show då, för att vi skulle fortsätta vara motiverade trots de här uppsägningarna. Att liksom, det var ju någon slags styrkemätning kanske, att det går fortfarande bra för oss. Ni ska fortfarande känna den här gemenskapen. Att man här blev peppad ändå och skulle vara med, och det bjöds på saker och sådär. Det var väl planen då, att man skulle bli peppad. Men jag vet inte hur många som kände sig peppade egentligen. Och jag kan ju säga att vissa av mina kollegor levde ju det här fullt ut. Men de som inte var på plats på kontoret, vilket ändå var ganska många, det märktes ju att de deltog inte här överhuvudtaget. Och det gjorde ju också att de kunde komma undan med saker. Alltså de kanske inte jobbade lika mycket, eller alltså så, de jobbar på distans, det kanske inte var jättestort tryck på liksom hur mycket ska du leverera eller så. Det kan jag inte utmana jättemycket, men det var känslan jag fick i alla fall, att om man inte deltog så kunde man komma undan, men även om man deltog så kunde man komma undan på något sätt. För att om man var med. Ja, precis. För att latchade. Ja, för då var man ju en liksom glädjespridare, och det var ju väldigt positivt för det företaget, eftersom stämningen byggde på att det skulle vara så himla kul. Och liksom. Det var kul där. Ja. Du hänvisar till siffror. Jag tittar här. Det är en Gallup-undersökning som handlar om engagemang på arbetsplatsen. Den visar att bara 20-30% är engagerade i sitt jobb. Det är ju superdåligt. Ja, det är det. Nästan sorgligt. Varför är det så? Ja, men det är alltså dels så, och det, vi kan komma in på den unga generationen, för att alltså ett enkelt svar är väl att det kanske inte är jättekul att jobba alla gånger. Alltså, någonstans måste man ju jobba för att leva. Alla har inte så kul jobb som vi. Nej. Så det kan ju säga vara ett svar. Men varför det är så pass lågt som inte är engagerat. Och med engagemang menar man ju alltså människor som jobbar hårt. Alltså, det är inte bara någon slags känna sig bra, utan det handlar också om hur mycket jobbar du faktiskt. Där blir nog svaret att det är nog ett långt svar, men det finns väl olika, dels är det ju att man inte har kunnat motivera folk, men också att man på olika sätt väl inte har tillräckligt bra koll kanske på vad folk gör. Och det tänker jag kan bero på att man inte har, alltså i den här nya ekonomin, eller vad man ska kalla för, när man ska motivera folk på det här sättet, så har man också släppt tyglarna på andra sätt, vilket jag tror har skapat ganska mycket oro också. Men det gör ju också att många kan komma undan, eller vad man nu ska säga. Jag vet inte om det blir tydligt, men så det tror jag väl också är en anledning, att man har ju inte lika bra koll på. Men så mer frihet, lite mindre kontroll, då är det också lite svårare att veta vad folk gör, också kanske svårare att ha kontakt med dem, engagera dem. Ja. Du gör en del poäng av att du tillhör generation Z, Gen Z. Jag är ju för 68, då är jag generation X, de sista Xarna där. Ja, det är way back. Men vilka är ni? Generation Z, vad utmärker er, tror du?
Oj, det är en bra fråga. Jag tror att dels är vi ganska trötta på millennials framförallt. Alltså, det är de som var emellan här. Precis. Det är de som är 10 år äldre. Det är de som inte skaffar några barn och som gillar Harry Potter mycket. Och liksom, girlboss-trenden är ju millennials. Girlboss-trenden. Okay. Ta den då, de som inte vet, vad är det? Ja, men girlboss, det är ju väldigt mycket liksom att du som tjej då, att du har någon slags liksom, ja men Ebba Busch är ju girlboss, att så här lite en röd kanske kostym och du så här, ja men jag jobbar hårt och jag är entreprenör och eller ofta advokater är ju lite sådär. Elisabeth Massi Fritz är väl också en sån girlboss och det är liksom så. Jobbar hårt, men det är också viktigt hur man ser ut. Ja, eller det blir som en slags estetik nästan, girlboss. Att liksom, man ska organisera sitt liv på ett visst sätt. Och det är väl... Är det de ni reagerar mest mot? Jag tror det. Jag tänker hela den här soft girl-kulturen. Det är någon slags, kan man ju se som generation Z-svar på girlboss. Nu kanske vi glider in i andra. Nej, men nu gör vi lite sådana strukturella förklaringar kring generationerna här. Ja, för jag tänker att millennials är mycket, jag menar angående att många väljer bort barn och sådana saker, att de har växt upp att så du ska jobba, och framförallt som kvinna då, att du ska liksom satsa på din karriär och du ska ha någon snygg portfölj och du ska vara sådär. Men jag tror att generation Z är ganska trötta på alltså arbetsplatser, jobb generellt. För att, jag menar, millennials, de är ju också pådrivare lite av den här kulturen. Kanske man kan se det som att liksom, ja, men det är en estetik. Man lever Sex and the City-livet, vad som helst. Men det vill man nog inte som generation Z. Alltså, vi är uppväxta med sociala medier och vi, framförallt, jag menar, den här stora psykologitrenden som finns just nu. Jag tror också att den har spett på det där att vi har ju mycket mer kännedom också om men psykologi och hur liksom dynamiker och sånt där. Och det är också en anledning att man inte köper väldigt mycket av vad som pågår. Softgirl-trenden är egentligen den började ju som en slags anti-jobba-trend för att många bränner ut sig och att man var så, det är inte värt det att hassla på det här sättet. Stanna hemma istället. Ja, fast någon annan måste jobba. Ja, det kan jag tycka är en lite fultolkning av trenden. Det har ju blivit någon sån variant i Sverige, men det är ju mycket som handlar om att liksom, du ska inte behöva för någonstans är ju girlboss allt det där, då är ju det här jobbet är ditt liv. Du är ett med jobbet. Men där är soft girl med så här, ja men jobbet är inte din bästa vän. Du kommer liksom inte få ut det här av jobbet som du tänker att du ska få. Det här är bara en idé som någon har satt i ditt huvud för att du ska bli motiverad på något sätt. Så att skit i det. Var hemma istället och satsa på dina hobbys. Och det är där ni är liksom? Ja, jag tror att det är... Ni vill jobba, men jobbet är inte allt. Nej, och för dem där jobbet är allt. Där tror jag att många, det finns ju lite forskning på det, att liksom unga idag är mycket mindre beredda att klättra upp för någon slags företagshierarki än vad tidigare generationer har varit. Så att idag är ju många unga så, ja men brinner jag för mitt jobb eller det jag vill göra i livet, ja men då blir jag egenföretagare. Eller det är det som är målet. Snarare än att passa in i någon sån struktur. Så att överlag tror jag att just arbetsplats är liksom... Det är där det är någon slags... Det finns ett problem. Ja. För det är inte så att ni inte vill jobba eller... Jag menar, tidigare generationer då som tyckte man skulle jobba 6 dagar i veckan, 7 dagar i veckan, jobba överjämt och så. De kanske skulle säga att låt som ni är lite lata, men ni var hemma och chilla liksom. Det funkar inte så. Skulle du kunna höra en generation X säga till exempel. Den har man ju hört, ja. De menar, man måste jobba. Det kommer ingen vart om du inte jobbar, eller hur? Ja. Den kan du höra några gånger då och då. Men det är inte så. Ni är inte lata, eller? Nej, eller alltså, det finns klart det finns folk som är lata, men, jag tycker inte man ska tolka det så. Alltså jag tänker också mycket på sociala medier, att liksom den här världen vi har levt i, om man tänker min generation, att vi var med om corona, liksom tuffa ekonomiska förhållanden. Jag menar, nu är arbetslösheten stor i Sverige, men även på andra ställen. Alltså, jag tror mer man ska tänka på det som att man inte... Alltså mycket av vår värld känns väldigt ytlig, genomskinlig. Alltså vi blir dränkta av massa budskap från sociala medier hit och dit. Man pratar ju om det här med loss of third spaces också. Att det är liksom det här barkultur, vi dricker mindre, allt det där. Och någonstans är det, tror jag, att man längtar efter substans på något sätt. Liksom. Meningsfullhet. Och det kan ju vara att jobba för sig själv eller för att jobba
med ett yrke som man tror på, som kanske hjälper andra eller som hjälper världen. Och där är det väl mycket så att alla arbetsplatser kanske inte har en sån kultur där de värdena lyfts, men också att vissa jobb kanske helt enkelt inte är så meningsfulla, kan man komma in på också. Och där samtidigt måste man försörja sig själv, och det är ju tuff konkurrens om jobben. Och där finns det också någon slags skav. Man blir nog inte helt nöjd. Vad tror du det beror på att, säg då, mellanchefer från generation X eller från millennials, alltså, varför blir de så provocerade av det här att ni då, om du får representera en hel generation, inte bryr er lika mycket. Ni bryr inte lika mycket om, så att säga, ni engagerar inte lika mycket i jobbet. Det är inte lika viktigt att vara med på massa aktiviteter. Man går dit, jobbet är jobb, och sen går man hem, och det är inte så. Varför blev vi tidigare generationer så provocerade av det? Det är en väldigt bra fråga. Alltså dels lite det du var inne på om att dina chefer var så hårda och allt det där. Det ska jag tänka mig att det kan vara en sån grej, att man är så här, men nu är vi en jättetrevlig hus. Alltså, du är ju 19 och får tårta när du fyller år. Alltså, på min tid fick vi inte tårta. Liksom, vad gnäller du på? Ja. Men jag tänker också att det kanske finns någon slags, alltså, jag tänker att många, generation X är även föräldrar. Och jag tänker att det känns som att många föräldrar pratar om att de upplever att sina barn är bortskämda och att man har skämt bort dem, och det finns den här curlingsgrejen. Så jag tror också det finns liksom ett förakt där på något sätt, alltså kanske mot sig själv också, att man har uppfostrat såna barn, hur man nu tolkar det. Men jag tycker att det är en bra fråga. Om du får gärna förklara för mig varför du tror, för jag tycker att det kan vara lite svårt att förstå helt varför den inställningen av att jobbet bara är ett jobb, att det skaver. Eftersom Anna är journalist så har du också rätt att få svar på dina frågor. Jag vet inte varför det är som, jag tror att du är inne på någonting där, att hur man själv har haft det när man växte upp. Och man tyckte att vi puttar in lite extra. Man förväntar sig att någon i vår värld, din och min värld, mediebranschen, de jobben, man har puttat in lite till så man kommit någon vart. Det kan jag höra mig själv säga, och det kan jag även höra nära och kära och kollegor i den här svängen säga att det är därför vi har nått så långt. Vi tackar inte nej till extra timmar, vi tackar inte nej till den där reportageresan fast jag hade bokat med mina polare. Jag stannade kvar på jobbet. De grejerna har betalat, så jag tänkte, det ska väl ni behöva göra också. Det kan jag känna igen. Det väcker du någon typ av lampa hos mig. Ni ska också få kämpa. Men ni kanske inte ens bryr er om de här jobben som vi har. Något toppjobb eller något topplön. Och det är ännu mer provocerande. Det är superprovocerande. Också så att det här är ett avsnitt till där du får ha taktpinnen helt och hållet. Vad är det ni efterfrågar? Eller vad är det du efterfrågar som traditionella arbetsplatser inte har, eller som en traditionell arbetsplats hade och som de borde ha igen? Och med tanke på det du har beskrivit, på det här som är glättigt och fluffigt. Vad är det du efterfrågar? Vad är det du vill ha? Ja, men jag efterfrågar nog liksom bättre ledarskap på många sätt. Det tror jag att många pratar om idag. Men ett ledarskap där man både välkomnar idéer, att man tar unga på allvar. Det kan jag också lägga till angående unga faktiskt. Att det är ju jättemycket som jag kan känna att så här, unga är ju 10 gånger bättre på vissa saker än vad äldre är. Så där äldre kanske inte riktigt förstår det. Alltså jag tänker typ skolplattformen, hela det haveriet, hur många miljarder det har kostat. Varför frågade man inte typ 10-18-åringar om de kunde göra samma sak för liksom en bråkdel av kostnaden? Alltså det är mycket sådana saker där det är lägre lön också. Ja, till mycket lägre kostnad. Och där kan jag känna att det är liksom, vad var vi inne på? Vad man behöver. Vad efterfrågar du på arbetsplatsen? Ja, men mer... ledarskap, bättre ledarskap. Ja, man är tillåtande, att man är öppen för olika typer av idéer. Men också att man är väldigt tydlig med liksom, du är här för att göra det här, det är de här målen du ska uppnå, det är det här vi förväntar oss av dig. Så det gör ingenting att man är lite tuff så, eller lite tydlig. För tydlig kan ju vara tuff med. Det här förväntar jag mig av dig nu. Jag tror att det är jättebra att vara tuffare, det tror jag absolut. Ja, bra. Vilken typ av företagskultur ser du framför dig? Tror du kan fungera? Är det den du beskriver nu som du vill ha?
Ja, men det är en bra fråga. Alltså, jag tänker just det här med plattare hierarkier. Men ja, det är ju svårt. Alltså, det är inte lätt att vara. Jag menar, fanns det en perfekt lösning så hade väl den liksom existerat redan. Men jag föreställer mig kanske en värld utan mellanchefer. Men det är väl också för att jag menar, AI kommer väl liksom automatisera bort mycket. Ja, det går jag hoppas på. Jag hoppas på, ja. Nej, men jag tror mycket, jag menar, så det är en sak vad jag ser framför mig liksom idémässigt, men vad jag tror ska hända. Jag tänker att AI kommer liksom mycket i samhället, alltså den här byråkratiseringen i olika myndigheter, det är ju svält enormt. Det kommer väl behöva gå lite på tillbakagång när liksom en robot kan göra mycket av det. Så jag vet inte, jag tror och hoppas på ja, men så sagt, plattare hierarkier där ja, men alla medarbetare ja, men det här man kan gå upp och prata med högsta chefen. Det är kanske också det som är lite problemet med er generation, att det är så mycket prestige hela tiden, att det är så här, jag har kämpat mig upp och nu är jag högsta hönset här, så att vem är det här, en liten skitunge som ska gå och prata med mig? Ja. Det tror jag inte vår generation är så vana vid, alltså, för vi är också vana vid att hjälpa er med era telefoner och allting, så att det blir det liksom varför kan inte jag prata med dig? Vad är det här jag har ju ändå jobbat 30 år, så jag vill åtnjuta någon typ av respekt från er. Ja, och det är lite... Ni kan inte bara komma hit och börja prata med mig. Ja, och det där blir också väldigt konstigt, tror jag. För att det blir så här... Det låter jättekonstigt när man beskriver. Ja, för att det är någonstans att så... Det blir lite som att men ni har varit med om det tuffa det här. Och då ska ni ta revansch då genom att vara samma person. Och nu får ni liksom... Det blir någon slags freudiansk liksom, trycka ner. Men jag tror vi är lite immuna mot det också. Att vi säger, jaha, men okej, du är jätteframgångsrik, vad kul för dig. Men ja, här har jag en rolig idé. Och jag vet ju hur unga funkar. Och det verkar ju alla vilja ta del av, eftersom unga är på det här sättet. Ja, men så att det tror jag är mer öppenhet. Plattare, lyssnande ledare. Kanske hjälpa varandra då lite över generationsgräns. Ja, ge och ta. Men också det här med hela företagshälsan måste ju... Lyssna på det. Jag vet inte om jag ska gå så långt och säga avskaffa HR. För att så liksom involverar det inte vad de gör. Men jag tänker att HR kanske inte är det bästa som har hänt arbetsplatser heller. Alltså inget ont åt någon som jobbar inom HR. Men... kanske mer fokus faktiskt på, jag tänker angående företagspsykologi. Det är lite skillnad på vad HR gör, Human Resources, och vad kanske en typ av företagspsykolog skulle göra. Att vill ett företag på riktigt vara en bra arbetsplats, så kanske man ska jobba med psykologiskt, strukturellt vad som händer. För jag tror att liksom, det kanske inte är sant, men jag tror ändå det att alla kan bli bra chefer. Alla kan nog bli bra medarbetare. Men ibland behöver man verktyg när saker skaver. Liksom. Där vore det ju bra att sätta lite resurser till det istället för att släta över och sen nästan skylla saker på den enskilde medarbetaren. Att den inte mår bra, att det är dens fel och sådana saker. Det tycker jag också blir, det skriver jag lite om i den, men att liksom den här, när hälsan blir så individualiserad, alltså att men du mår dåligt och då är det ditt fel. Då ska du ha en tid hos företagspsykologen. Det blir nästan som att jag säger emot mig själv. Men företagspsykolog kanske inte ska prata med enskilda medarbetare om hur den mår hela tiden. Den kanske ska gå in i organisationer. Man kan utnyttja den på det sättet och vara så. Kan vi förändra något här? Vad är det som inte funkar? Liksom? Innan problemen uppstår. Ja, så det tror jag skulle vara en ganska bra modell. Och mindre fluff. Jag tror att det kostar en massa pengar också. Folk kan gå ut och dricka själva. Nu börjar det bli dyrt också, men ja. Ni dricker ju inte. Nej, så det är lugnt. För sig. Du kan få sig lite proteinbars typ, eller något, så kan man gå det kan vi bjuda på. Det är okej. Ja, det var rätt trevligt kanske. Ja, vi kan fundera på det. Nu ska jag få det. Det här föder massa tankar och man kan bli engagerad. Jag tycker man ska läsa den här texten. Företagskulturen som floppade. Anna Hellers har skrivit i Sikt nummer 4 om gratisfrukostar och företagsfloskler som inte biter längre. Jättekul att prata med dig. Uppfriskande, upplysande också. Vad roligt. Vi ses där ute. Tack för att du kom till Siktpodd. Tack själv. Och tack ni som har lyssnat och tittat. Gå gärna in och likea om ni gör det. Och följ oss. Hej hej. Det här
var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.